För mig är på sätt och vis Sveriges första rockrock. Jag tyckte han var bäst på den gamla goda tiden. Men det var ju en som var först. Jag vet några som vet. Kommer ni ihåg vem var Sveriges första rockkung? Självklart. Ja, men han sjöng rock'n'rollen när rocken var utfunnen, så att det är självklart att han var först. Och vi måste ju ta det, Moby Törnqvist. Och den här kan ni allihopa, så jag... Hur många är det som har rullator här? Nej. Jag står inlåst i grabbar, Moby Törnqvist. Ni borde ju kunna stå upp och sjunga på refrängen här och vara med, alltså, för ni kan den här. Det är synd att vi inte har lite varmkorv att sälja. Varmkorv boogie! Woo! Kom igen nu då! Det stod en varmkorvgubbe där på Fyristorg. Han målade korvarna svarta för han hade sorg. Han hade låda på magen. Det gillas inte av lagen. Det fick han inte ha, nej det var inte bra att ha en låra på magen. Hallå! Varmkorvbogi, ja det var varmkorvbogi. Aha, varmkorvbogi, yes, varmkorvbogi. Ja det var varmkorv, varmkorvbogi. Och när han hade smet att hacka på sin sista slang, han tänkte efter som han hade någon ny talang. Och med sin låda på magen, han kallade in här om dagen. Vi har en gitarrbutik så blev det fin musik, en lilla låda på magen. Okej, everybody! Varmkorvbogi, aha, varmkorvbogi, yes. Varmkorvbogi, aha, varmkorvbogi. Jag lever varmkorv, varmkorvboogie. Han spände strängarna på lådan både hers och tvärs. Och sedan spelar han och sjöng en liten galen vers. Jag har en låda på magen, jag kan ju lägga i dragen. Det blev en fin affär nu är han miljonär på både ryggen och magen. Varmkorvboogie, aha, varmkorvboogie, yes, varmkorvboogie, aha, varmkorvboogie. Ja, det var varmkorv, varmkorvboogie. Han vände stannar.